22.06 för matte 2b och matte 2b CVUX. Och sen matte 2a 23.06. Lös ekvationen exakt, så ni behöver ingen miniräknare när de säger så. Ska vi titta? Åh, kan börja med det. Så har vi 3x upphöjt till 2 minus 30 är lika med 0. Plus 30 där. Plus 30. Så har vi, den här blir 0. Så har vi 3x upphöjt till 2 är lika med 30. Kan vi dividera med 3 hela. Så den försvinner. Försvinner, så har vi x upphöjt till 2 är lika med, vad blir det? 10. Så tar vi ruten ur till båda. Så får vi x sub 1. Ska vi göra här? X sub 1 blir det ruten ur 10. Ni behöver inte räkna. Och x sub 2 är ruten negativ ruten ur 10. Då det nästa, b, så har vi x, multiplicerar med x, nej 2x, jag skriver 2 där inne för minus 10, i parentes, är lika med 0. De har gjort jobbet åt er, de har redan brytit ur x, så det är lika bra att sätta isär x av 1, är lika med 0. Den är klart. Den andra, vi har 2x minus 10, hoppas jag gör inget fel nu, är lika med 0. Plus 10 där, plus 10, den här är 0, så har vi 2x, är lika med 10. Den stekar där, det där är 2, så har vi x av 2, är lika med, här är 0, nej den här är 1. Här har vi 5. Vi fortsätter med C. C. Vi har 2x upphöjt till 2 plus 48 är lika med 16. Så har vi minus 48. Minus 48. Nej, 48, förlåt. Så får vi 2x upphöjt till 2 är lika med negativ, vad blir det? 2, 32. Som ni ser nu, vi har negativ där. Det spelar ingen roll vad ni gör nu. Därför ni har ingen negativ. Om ni har negativ någonstans här, då den här blir positiv när vi dividerar med negativ 2. Men just när vi har negativ. Så den här har A. Reella. Lösningar. Okej, D. Vänta. D. Så vi har 4. X minus 8. X upphöjt till 2 är lika med 0. Då bryter vi ut x där och 4 där och 4 där. Ser ni det? Den här också har 4. 8 har 4 gånger 2. Så vi har 4. Och vi har 4 där, vi har x där. Så vi bryter ut 4x. Och det blir det. 1 här som är kvar. Därför att allt den här är multiplicerat med 1 egentligen. Och sen vi har minus 2. X. Är lika med 0. Sen sätter vi isär dem. Så 4x. Är lika med 0. Så x sub 1. Är lika med 0 också. Därför att 0 dividerat med 4 är också 0. X sub 2. 1 minus 2x är lika med 0. Så har vi plus 2x
Det är den som jag vill flytta, därför det är negativ. Så plus 2x. Det här blir 0. Så har vi n är lika med 2x. Dividera med 2. Dividera med 2. Så har vi x sub 2 nu då. Är lika med en halv. Så vi har 0 och en halv.